borde jag. Jag borde kanske känna mera än jag gör. Lite trasig inuti. Inte jag att känna tårar bränna när en kärlek dör. Den tiden är förbi. Hur stod jag ut så länge? Hur gick det till? Jag vet inte och jag brukar veta vad jag vill. Om någon av oss kan kallas svag, är det han och inte jag. Nederlag, det ordet skrek han åt mig. Som var stark var han, inte jag. Sen tiggde han förlåt mig, bytte svart mot vitt tills all respekt försvann. Att se sin man och partner sjunka i byn är smärtsamt, jag lovar dig. En mycket märklig. Den som gjorde usla dag, det var han.